Hej och välkommen till Umeå universitetsbibliotek och studieverkstan. Vi erbjuder akademiskt stöd till studenter vid Umeå universitet. Jag heter Hanna och jag arbetar som bibliotekarie på universitetsbiblioteket. Jag heter Jenny och jag arbetar som skrivhandledare i studieverkstan. En stor del av akademiska studier går ut på att läsa vetenskaplig text. Det man har läst och förstått ska man som student ofta redovisa i egna texter. Det kan vara allt ifrån hemtentor och kortare inlämningsuppgifter till större uppsatser och rapporter. I det här arbetet är det nödvändigt att kunna återge innehållet i olika källor med egna ord. Det här kan kallas att parafrasera, referera eller återge. Och det är inte alltid så lätt, speciellt inte när man är ovan. I den här korta filmen kommer vi därför att prata om vad parafrasering är och ge några tips på hur du kan gå tillväga. Mycket av det arbete du utför inom kurser här på universitetet kräver att du genomför forskningsuppgifter och använder material från experter inom ditt specifika fält. För att kunna arbeta in detta material i din text kommer du behöva använda dig av direkta citat, parafrasering eller sammanfattningar. Det är verktyg som kan hjälpa dig att stödja dina egna idéer om ett ämne. Dina lärare förväntar sig att du ska visa att du har förstått teorier och koncept. Genom att använda direkta citat, parafrasering och sammanfattningar kan du också undvika att plagiera. Det vill säga undvika att din text blir alldeles för lik texten som du utgår ifrån. Vilken är då skillnaden mellan dessa tre? Ett citat ska skrivas exakt som det står i originaltexten. Du markerar kortare citat med citattecken. För längre avsnitt kan du använda blockcitat. Du ska alltid hänvisa till källan. En parafras är en ganska detaljerad återgivning av en text. Innebörden måste vara densamma som i originalet, men du arbetar om språket grundligt genom att till exempel ändra ord och meningsbyggnad. Även om du uttryckte dig med egna ord, är tankar och innehåll fortfarande författarens och inte dina. Därför är det självklart att också vid parafrasering ange källa. I en sammanfattning ska de viktigaste punkterna i den ursprungliga texten redovisas. En sammanfattning är alltså kortare än den källa som sammanfattas, vilket en parafrasering oftast inte är. En sammanfattning kräver också att du hänvisar till din källa. Som du ser måste du alltid noga ange källan när du på olika sätt använder andras texter. Umeå universitetsbibliotek har användbara webbsidor där du kan lära dig hur du gör källhänvisningar och skriver referenser. Varför parafrasera? Jo, för det första kan du visa att du förstår, kan tolka och analysera vad andra författare skriver. För det andra, förtydliga och redogöra för vad andra skriver och på så sätt stödja dina egna tankar och idéer. Dessutom, att med egna ord återge vad andra forskare har sagt är en viktig del i vetenskapligt skrivande och någonting du förväntas behärska. Att omformulera det du läst på ditt eget sätt kan också hjälpa dig att förstå det du läser bättre. Så, vad är då en parafras? Enligt Nordstedts svensk ordbok betyder parafras fri omskrivning eller omdiktning av text med bevarande av det huvudsakliga ursprungliga innehållet. I akademiska sammanhang kan vi definiera parafras till exempel så här. En parafras innehåller korrekta källhänvisningar till originalkällan. Det finns olika system för det här. Kolla med din institution vilket referenssystem du ska använda. På bibliotekets webb finns information om hur du gör källhänvisningar och använder olika referenssystem. En parafras är också ungefär lika lång som originaltexten och den behåller samma innebörd som originalkällan. En parafras skiljer sig från originalkällan i ordval, meningsbyggnad och struktur. Egennamn och vissa nyckelord kan behöva vara oförändrade. Nu har vi pratat om vad som menas med att parafrasera. Men hur gör man då? Här kommer ett förslag. Börja med att läsa och förstå texten. Vilken är huvudidén som författaren vill föra fram? Det kan vara bra att läsa om ditt ämne i flera källor för att upptäcka olika sätt att uttrycka sig på. Om du vill kan du sedan fortsätta med att rita en bild, till exempel en tankekarta, för att kunna förstå originaltexten. Rita din bild utan att titta i originalkällan. Det här steget hjälper dig att inte fastna i formuleringarna och strukturen som finns i ursprungstexten. Använd sedan dina egna ord för att skriva ner författarens viktigaste idéer.
Undvik också nu att titta på originaltexten. Kom ihåg att inte ändra på nyckelord och egen namn. Försök att hitta alternativa fraser och ord där det är möjligt. Var försiktig med att använda ord som du inte är säker på vad de betyder. Ta hjälp av en ordbok om det behövs. Sist av allt läser du igenom och ser om du kan fila ytterligare på dina formuleringar. Kanske går det att förenkla eller förtydliga. Vi ska visa hur du kan arbeta igenom de olika stegen av parafrasering med hjälp av ett stycke ur en bok om retorik. Läs igenom texten och fundera på vilka som är författarens huvudpunkter. Det kan vara bra att stryka under dem. Här kan du se våra understrykningar. Att skapa en bild kan vara ett bra hjälpmedel för att försäkra sig om att man har förstått texten och för att lyfta fram det mest centrala. Vi har gjort en enkel tankekarta för att visa det viktigaste innehållet. Överst har vi försökt återge originaltexten med egna ord. Att vi har förstått vad författaren menar och bearbetat innehållet i en egen bild först gör att vi till exempel kan ändra ordningsföljden på meningarna, ändra meningsbyggnaden och ordvalet. Som du ser har till exempel den viktiga första meningen i originalet, som slår fast att språket är ett socialt fenomen, hamnat sist i vår parafras. Också meningens struktur är ändrad så att socialt fenomen kommer i andra halvan av vår mening istället för i den första. På ordnivå kan man arbeta med synonymer eller andra former av orden. Mångtydighet blir här olika tolkningar och missförstånd blir missförstår varandra. Lekman blir icke-ekonom. Men några saker är ändå viktiga att behålla. Nyckelorden i texten, det texten handlar om, kan man gärna behålla. I vår parafras finns till exempel ord, språk, socialt kvar, precis som ursprungstexten. En annan typ av ord man bör behålla är egennamn. Vi har lagt in en referens enligt Harvard-systemet med namnet på författaren, året för publicering och sidnummer. Pausa gärna filmen och se hur texten ändrats på ordnivå, meningsnivå och styckenivå. När du har parafraserat kan det vara bra att använda den här checklistan. Har du använt dina egna ord? Ändrade du på meningarnas struktur? Har din version samma innebörd som ursprungstexten så att den inte betyder någonting annat? Har du fångat författarens syfte med texten? I vårt exempel att visa att språket är ett socialt fenomen. Och sist men inte minst, har du skrivit korrekt källhänvisning? Som student vid Umeå universitet kan du vända dig till biblioteket och studieverkstaden med frågor om skrivande. Det finns olika sätt att komma i kontakt med oss. På torsdagar har vi sök- och skrivverkstad mellan klockan 2 och 4 i studieverkstaden. Bibliotekarie och skrivhandledare finns på plats för att hjälpa dig. Du behöver inte boka tid utan kom bara förbi med din fråga. Det är också möjligt att boka ett möte med en bibliotekarie eller en skrivhandledare. Du kan mejla oss med dina frågor. Kontakta biblioteket om du har frågor om informationssökning eller om att skriva referenser. Eller kontakta studieverkstaden direkt om du har frågor om akademiskt skrivande. Det finns mer information på våra webbsidor. Lycka till!